Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här månadens haul. Jag har ju börjat med att göra såna här samlade hauls för att ni ska få se allting som jag har köpt och fått hem och sådär under månaden. Och jag tyckte inte att det var så mycket i februari, är vi i februari? Ja, nu är det mars, ja, precis. I februari, men det har blivit en hel del ändå. Så det här är min lilla haul kartong kan man säga. Så jag tänker sätta den här nu. Nej, det gick inte, jag får ha den i mitt knä, det går också bra. Det första som jag har köpt och som ni också redan har sett på kanalen är ju Jaclyn Hill Volume 2. Och jag håller på med en 3 Luxe One Palette, den kanske redan är uppe innan ni ser den här. Men det är inte den jag har på ögonen förresten, även om det ser ut som att det skulle kunna vara det. Men det här är i alla fall nya Jaclyn Hill paletten, den har jag köpt och jag har beställt den ifrån Morphe's egna hemsida. Ni har ju sett när jag har gjort första intrycket på den här redan och jag har sagt vad jag tycker att det är en okej palett men inte mer än så. Och den åsikten har egentligen inte ändrats så himla mycket trots att jag använt den fler gånger. Så det kommer en video till i alla fall för att ni gärna vill se lite fler looks. Men det är alltså det första, eller en av de första sakerna som jag har köpt i februari. Sedan så beställde jag lite ifrån märket Palina. Jag har beställt 2 stycken serum och jag vet inte om ni ser, 2 stycken serum och en ögonkräm. Jag kan börja här. Det första är Amazing Dream Serum. Jag har lite saker från Palina sen tidigare och efter att jag testade deras smink så var ni så många som ville att jag skulle testa lite hudvård ifrån Palina. Och det tänkte jag att jag givetvis kunde göra. Och jag har lite sen tidigare, bland annat den här Charcoal Detoxen. Jag har också en dagkräm, lite mer så, men jag beställde bara för att jag ska kunna ha lite mer att testa. Det första som jag köpte var i alla fall deras Amazing Dream Serum och det här är en anti-age. Jag har inte använt den här än, det är en pumpflaska. Jag älskar Palinas förpackning, jag tycker de är jättefina verkligen. Ni kommer se sen lite mer hur de ser ut, men ni ser ju bara färgglatt och härligt. Och jag beställde, jag kommer inte riktigt ihåg, jag försökte hitta min orderbekräftelse. Men Palina hade någon typ av lite rea nu i februari, eller väldigt väldigt sent i januari. Jag tror att det var 20% på allting eller någonting sånt. Så det var då jag beställde de här då, så det här är alltså Amazing Dream Serum som är ett anti-age serum. Sedan köpte jag också ett Heavenly Drops som är, jag gillar den här förpackningen lite bättre. Det är lika mycket i dem, men jag vet inte varför, jag vet inte riktigt varför förpackningarna skiljer sig förutom färgerna då. Men här ser man hur mycket det är kvar i och det här har en sån här dropperflaska. Så Heavenly Drops där i alla fall då ifrån Palina. Det är mer ett återfuktande serum. Sedan, och de här är tyvärr inte jättebilliga men de ska tydligen vara sjukt sjukt bra. Sedan så är det For Your Eyes Only och det här är deras ögonkräm. Och den är i en liten sån här också med pump, också jättetaggad. Alltså de är så fruktansvärt fina, de här förpackningarna, jag älskar dem. Så att jag ser jättemycket fram emot det, att testa lite på Lina. Jag vet att jag inte borde köpa så mycket hudvård för att jag har så mycket, men det är så roligt, jag ser jättemycket fram emot att testa på Lina lite mer. En annan sak som jag också redan har använt på kanalen som ni har sett, men jag tänkte att jag skulle visa här ifall ni inte har det. Det här är Natasha Denona Sunrise. Den här pratade jag om i min förra månadshaul, att jag pratade om att jag hade fått hem allt mitt annat från Look Fantastic, men den här var fortfarande ute på vift. Och nu har den kommit hem och jag har använt den. Jag har inte använt den supermånga gånger, men några stycken, och jag älskar den här. Och framförallt så gjorde jag en första intryck video på massa lite dyrare produkter typ. Och där var den med då, bland annat med de andra sakerna ifrån halen förra månaden ifrån Look Fantastic. Så den har äntligen kommit hem och jag är så excited. Sedan har jag 3 stycken fransar här med lim. De här har jag använt 2 par av dem. Det här är från Be A Million och sen har jag franslimmet här också. Det testade jag också i den videon, eller? Sen har jag använt dem ganska mycket. Jag har i alla fall Style & Fire 2.0. Sedan har jag Badass, som är jättefina. Och sedan har jag den sista, de här har jag inte testat än. Det här är Loyal, som också är jättefina. Be A Million är ju ett svenskt märke, så jag är supertaggad på. Jag har gillat de här 2 som jag har använt jättemycket. Jag ser fram emot att använda det tredje också. Jag hade tänkt att använda dem idag, men jag har Nova ifrån Depend, som jag förresten också köpt ett nytt par när jag var iväg. Jag tänkte jag slänger in den i halen. Jag var iväg någonting och insåg att jag inte hade fransar med mig, men full beat face liksom. Så jag köpte bara på Kix mina absoluta favoritfransar. Det här är ju Depends Eyelashes Faux Mink i Style Nova, som jag pratar om i typ varje video nu för tiden, känns det som. Och det är de jag har på mig idag, eller inte de här då, men den sorten. Men jag har i alla fall tyckt om de här jättemycket ifrån Be A Million. Så jättekul att få chansen att testa. Och som sagt, ett par nya Nova är ju aldrig fel.
Sedan häromdagen så kom det den här hem till mig från Linda Hallberg Cosmetics. Det här är Interstellar, deras nya liquid eyeshadow. Och jag har gjort en, ni ska få se här. Åh, kolla bara. Jag har gjort en, alltså jag hoppas att ni ser, en liten Instagram tutorial med den här. För ni var så många som bara, vad tycker du? Älskar den här, tycker den är jättefin. Jag har använt den flera dagar emellan. Jag tycker bara, ja men den är bara, alltså så fantastiskt fin. Jättekul släpp från Linda Hallberg Cosmetics. Men där kan ni se hur den applicerar och så. Kan ni se på min Instagram då. Sedan var jag på Kix och Åhléns. Jag köpte Urban Decay på Åhléns och Anastasia på Kix. Och batteriet dog så jag var tvungen att byta batterier, sorry. Men jag var i alla fall på Åhléns och Kix och fyllde på två av mina absoluta favorit foundations. Det här är Urban Decay Stay Naked Weightless Liquid Foundation. Och den köpte jag i 40 NN. Jag har haft den nästan tidigare, använt jättemycket. Och den har varit i 20 NN. Som är en perfekt undertonsmatch med lite ljus. Så nu köpte jag en som är ganska mycket för mörk. Jag tror att jag kan bli så här mörk. Jag kan ta ut den ur kartongen förresten. Jag har bara lämnat dem i kartongen tills den här hålen. Ni gillar ju att se när jag slänger kartongen tror jag. Några blir stressade men det går bra. Som ni ser så är den liksom lite för mörk för mig. Och det blir perfekt för att jag ska kunna använda slut på den andra givetvis. Men det här är ju en av mina absoluta favoritfoundation. Så jag är jätteglad att jag har en till sån. Och sedan köpte jag också Luminous Foundation i 130N. Jag har haft 160C tidigare. Det var den jag fick tag i när den släppte. Så den har funkat helt ok bra. Men jag tror att den här är en perfekt match. Hon på Anastasia hjälpte mig så trevlig. Verkligen supertrevlig på femman på Kix. Om möjligt jättelite för ljus. Men jag tror faktiskt inte det. Men jag tog i alla fall hellre den för ljus än den för mörk eftersom jag då kan blanda i lite av den andra. Så de fyllde jag på och det är som sagt Holy Grail Foundations. Sedan köpte jag, nu ska vi se här. Nej, den här har jag inte köpt. Undrar varför den här ligger här i. Den här var för, jag visar den då. Den här har jag inte köpt. Det här är från Pixie. Det här är deras Hello LA Angel. Den här fick jag i en Look Fantastic Limited Edition box nyligen. Och jag tror att jag la den i den här för att jag ska testa den snart typ. Men jag har inte kommit dit än. Men så den kan ni prata mer om där. Sedan har jag fått hemskickat lite ifrån Indie Beauty. Jag har ju testat i stort sett allting ifrån Indie Beauty. Men jag fick hemskickade lite andra färger. Plus att jag faktiskt inte testat deras kroppsgrejer. Det här är deras body lotion. Och det här är deras Caring and Cleaning Shower Gel. Så det är de enorma flaskorna. De ska definitivt använda så fort jag har använt upp den duschgelen som är i duschen nu. Sedan så har jag som ni vet om testat ganska mycket från Indie Beauty sen tidigare. Bland annat så har jag ju då testat det här. Det här är deras highlighter och den har jag tidigare haft i Celina. Nej, det här var ögonskugga. Okej, vi börjar om. Det här är nej, ni ser inte, jag tänkte peka på den. Det här är den kallare koden utav deras Ice Ice Baby Eyeshadow Palette. Och jag har ju den andra då som heter Lea tror jag. I den varma som jag älskar. En av de bästa ögonskuggorna. Såna här ni vet vad heter det, inte trio? Ja, men vet inte, skitsamma. Det är i alla fall en ganska mörkt, en lite ljusare, en väldigt ljus och en skimrig. Which I really like, så den är jag taggad på. Sedan har jag då det här skulle säga att jag har Celine highlighten. Det här är Maxine. Det här är alltså den andra highlighten som Indie Beauty har. Som jag definitivt behövde i min kollektion. Eftersom jag älskar. Vad då menar jag? Älskar den andra. Använt nött den i hål i ert huvud. Och sedan också är det här den andra Bronzing Sculpting Powder. Och det här är då i färgen Milou. Jag gillar den här färgen väldigt, väldigt bra. Jag tror att det är den här Tetsy Petsy jag använder. Men den som jag redan har tycker jag nog bättre färgen för mig. Men jag kommer använda den. Jag tror att den här blir jättebra när jag blir lite mer solbränd. Sedan har ju Indie Tetsy Petsy Indie Beauty släppt nya saker i sitt sortiment. Och det här har jag också pratat om på Instagram. Jag har ett dedikerat inlägg till den här. Det här är 3-in-1 exfoliating facial mask. Så det här är en sån här snabb mask som man bara ska på en minut. Och så ska man massera bort den då med vatten. Och det är en 3-in-1 exfoliating mask. Jag tyckte jättebra om den här. Vad ska man säga? Den exfolierade min hud utan att känna mig irriterad eller stram på något vis. Jag har bara hunnit använda den 2 gånger. Så att jag har inga så här recensionstankar än. Men mina första intryck är väldigt, väldigt goda. Och även i det här släppet så släppte de 100% vegan SOS Spot Treatment. Och den här har jag inte testat. Det här är i alla fall en liten spot treatment som bara kommer som i en läppstift. Eller läppsyl, ögonkrämstub kan man väl kalla det då. Och det här är för att ha typ på någon, om man har en enstaka finna och så, det har inte jag haft än.
Så den kommer jag definitivt lägga i mitt badrumsskåp och testa så småningom. Från Indie Beauty så har jag också en 100% vegan Raise the Volume Volumizing Mascara. Och för er som inte vet det, jag tror bara att jag pratat om det på Instagram, så kommer jag snart att börja med någon typ av, jag vet inte om det blir X-Lash eller om det, vad det blir. Har ni någon bra rekommendation så gäller det, men serum till fransarna. För att jag vill till vardags inte behöva använda fransar. Jag har ju försökt att vänja av mig från mina jättestora fluffiga fransar till och med det här. Jag vet att det här kan vara stort på några, men om ni har följt mig ett tag så vet ni att det här är väldigt små fransar för att vara mig. Och jag känner mig jättefint i det här, men jag skulle vilja ha lite mer naturliga fransar. Vilket jag inte har efter att ha använt lösögonfransar på ett väldigt oförsiktigt sätt i väldigt många år. Så den här tänkte jag spara och testa när mina fransar har börjat återhämta sig lite. Jag har inte börjat på en sån kur än med typ ett fransserum. Men har ni något bra tips vilket jag borde testa, så let me know. Men den där tänker jag testa till dess. Men jag vet att det är många av er som tycker om Indie Beautys mascaror, va? Sista från Indie Beauty är också deras läppstift. Och det här var jag tvungen att bara ha för att Tetsi Petsi pratar om det här hela tiden. Det här är Natasha. Och den är så jäkla fin. Jag skulle typ vilja visa er. Vänta, jag har en sån här liten handduk här. För jag ska tvätta av mig sminket efter det här, tänkte jag. På kamera. Men det här är så jävla fint i alla fall. Nu blev det inte så jättebra applicerat, för att jag såg inte riktigt, men det är en ganska kall rosa. Fruktansvärt bekvämt, fruktansvärt bra. Tycker jättemycket om, har använt flera dagar i rad, kommer definitivt använda. Men det är ganska kallt, så att jag försöker ha det typ när jag har lite kallt redan på ögon och sådär. Det var sista från Indie Beauty, tror jag. Jag beställde, eller nej, jag beställde inte, jag var och handlade inne på Åhléns, och då köpte jag Isadoras nya Skin Beauty Protecting, nej, Perfecting och Protecting Foundation och deras Face Primer is Glowing. Den här kommer inte jag prata någonting om. Jag vet inte om ni har sett den på min kanal redan. Jag skulle gissa att ni har det. Men i sådana fall så finns den, och då kommer jag länka den här uppe någonstans, en video om de här på kanalen där jag gör ett första intryck och wear test. Jag har definitivt åsikter, både positiva och negativa, men mest positiva. Så att jag hoppas att ni redan har sett den videon, annars kommer den vilken dag som helst. Så de pratar jag inte så mycket om här, eftersom de har fått sin egna dedikerade, slängde iväg primern, sin egna dedikerade video already. Sedan så pratade inte jag om den här i min förra månad, eller? Det kanske inte jag gjorde. Om jag pratade om den här förra månaden så ber jag om ursäkt. Nej, men jag tror inte jag gjorde det. Jag har i alla fall varit och köpt den här på Sephora. Det här är Benefits Boing Cakeless Concealer, och jag har den här i färg 02. Den här testade jag också i den där videon där jag testade Natasha Denona, alltså testa lite dyrare nytt smink. Så där har ni lite åsikter på den. Men den var jag köpt inne på Sephora i alla fall, för den har jag velat testa jättelänge. Apropå concealer så har jag inte testat den här än, men jag beställde från Look Fantastic. Jag kommer inte ihåg vilka av grejerna det var, men så ville jag komma upp i fri frakt. Vad köpte jag från Look Fantastic då? Har jag pratat om den här med? Det känns som att jag pratat om den här också. Jag ber om ursäkt då. Men jag beställde i alla fall den här när jag beställde någonting annat, för att jag skulle få gratis frakt. Och det här är en concealer från Nip and Fab som jag inte har testat än, så jag får återkomma. Sedan så var Palina då, de andra sakerna köpte jag själv, men de här var Palina jättegenerös och skickade till mig. För att jag testade ju fullt ansikte med Palina här på kanalen. Och då vet ni att CC-creamen var lite för mörk, så jag fick en ljusare färg, thank you! Och jag älskade den här, så jävla bra CC-cream. Bra täckning, höll helt sjukt bra under dagen. Den videon har också ett litet wear-test, ni får se hur det såg ut under dagen. Och det här är alltså i färgen Stockholm. Så att den här är lite ljusare. Jag har inte hunnit testa den här färgen än mer än att swatcha på handen. Men jag tror att den här kommer att bli jag kan inte prata något annat språk, I'm so sorry. Men jag tror att den kommer bli mycket bra. Varför tog jag ut så mycket? Nu måste jag kladda ut det här så att jag inte lägger den överallt. Sedan skickade de också den här. Det här är deras Sydney Easy Going Minerals. Och den här tyckte Josefin, som jobbar för Palina, nu ska vi se om jag kan få upp den bara med de här jävla naglarna, att jag skulle passa jättebra som bronzer, eftersom jag inte hade någon bronzer för Palina. Så det här är alltså Easy Going Minerals i färgen Sydney. Och det tror jag verkligen att hon har rätt i. Mycket roligt. Det sista i den här lilla hålen är ifrån Good Molecules. Och det här är deras Pure Cold Pressed Rosehip Seed Oil. Och det här är alltså en ja, men det är precis vad den låter. Det är en cold pressed seed oil. Helt enkelt, jag får inte upp den här ens. De här naglarna, vet ni.
Skitsamma. Det här är i alla fall en liten rosehip oil som tydligen ska vara väldigt bra för min torra hud. För jag vill ha en bättre olja som jag kan låsa in all fukt med. Fy fanken vad det blev mycket, trots att jag sa att jag inte skulle handla så mycket den här månaden. Nu i mars så är det min födelsedagsmånad och då får man ju unna sig, eller hur? Det måste ju vara så, eller? Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Om ni är sugna på någonting, de flesta tror jag att jag har gjort videor om eller kommer att göra videor om, men om det är någonting speciellt som ni vill se, glöm inte bort att skriva det nere i kommentarsfältet. Lämna gärna en kommentar oavsett. Ha en jättefin dag och sen syns vi igen i min nästa video.